Det bästa som hänt riset sedan Uncle Bens. Uncle Bens läckra såser. Skär fläskfilén i bitar och bryn den. Tillsätt Uncle Bens sweet and sour sås. Rikligt med krispiga grönsaker, bambuskott, paprika och ananas. Mmm, klart att servera med Uncle Bens ris förstås. Smakar underbart. Uncle Bens, alltid perfekt resultat.